Hej och välkommen till Projekt Bomerangs talkshow. Hej. Hur står det till idag? Jo, det är bra. Själv då? Jo, det är fint, tack. Jag har lite frågor jag skulle vilja ställa dig. Ja, absolut. Hur kom du i kontakt med det här projektet? Det var så att min kompis Jalal, a.k.a. Alauddin, ringde mig medan jag var hemma. Och sa han, tjo bro, vad gör du? Jag bara, inget, jag är hemma. Han bara, vill du vara med i en film? Men jag bara, vad är det för film? Så säger han till mig, det är en fin bror, men han bara, jag vet inte själv så mycket just nu, men vill vara med, du vet. Jag bara, ja okej, jag är med. Han bara, ring min bror, producenten då. Ska han förklara mer för dig. Jag bara, okej. Så jag ringer han, han förklarar allt för mig, han förklarar själva målet. Vad målet är till filmen, alltså planerna inför filmen och vad jag har för karaktär. Och massa grejer. Vilken karaktär hade du i filmen? Jag har karaktären Donny. De som har sett själva kortfilmen vet vem Donny är. Och de som inte har gjort det får gå in och kolla. Och ja, jag kan utveckla självklart. Donny är en kille som är kusin till stadens största drogimportörer. Albanerna då, de som sitter vid pokerborden, de lite bossiga männen där. Han är kusin till dem, så han strävar efter pengar. Han vill ha rikedom som sina kusiner då. Han vill ha guldkedjor som dem. Han vill ha den statusen att, kolla, jag är stor. Kom jävlas med mig, typ. Tror du den karaktären finns i det verkliga samhället? Ja, absolut, självklart. Det finns den. Alltså man kan se vissa som kanske försöker nå upp. Alltså nå till det målet. Kolla mig, jag är stor. Att alltså man blir väldigt fruktade. Ja, alltså typ de vill bli fruktade. De vill ha ledarrollen i verkliga livet och i förorterna. Man ser det. Hur gjorde du för att förbereda dig inför scentagningar och så? Sätta repliker? Replikerna, jag pluggade lite. Alltså jättelite. Läste, det gick igenom mest. Sen när man kom till själva scentagningen då. Då var det svårt, självklart. För där har jag lärt mig en läxa. Man måste plugga ännu mer. Mycket mer än vad man gjorde. Men sen så fick jag mycket hjälp av producenten, filmteamet, vännerna, de andra skådespelarna. De hjälpte mig mycket med att hålla fokus, ta det lugnt, stressa inte, bara köra igenom. Läs, de kom. Vi säger, jag hade inte manuset med mig när det var paus, du vet där. De tog fram det snabbt, jag gick igenom det snabbt, okej. Sen bort med det, sen körde jag igen. Har du gjort några liknande saker tidigare, att vara med och spela in film? Nej, det har jag inte, faktiskt inte. Aldrig i mitt liv i alla fall. Jag har inte gjort det första gången. Och jag är tacksam, väldigt tacksam att du får vara här och ha den karaktären. För den karaktären, jag själv tycker den är riktigt cool. Alltså den är häftig som fan. Och ja, jag är tacksam. Hur var det att träffa grabbar från andra förorter? Var det jobbigt? Var det nervöst? Kom ni i dispyter med varandra? Nej, jag kände inget sånt. Man klickade direkt, tyckte jag. Jag kände att... från andra förort, sånt, så att jag kände ingen press där. Jag kände ingen rädsla eller någonting. Det blir den direkt. Klicka, sen är det klart. Gjorde ni några typ av övningar med varandra för att det skulle underlätta? Ja, exakt. Vi körde lite charader. Vi fick improvisera olika karaktärer. Alltså sådana random, de bara sa till exempel Lirdon, du ska vara polis. Ni ska vara tjuvar. Ett exempel till. Alltså, fattar du? Skulle vi improvisera? Bara någonting. Så det blev som teamwork typ. Och det var svårt, jättesvårt. Men det blev bra till slut. Det var roligt i alla fall. Alla skrattade. Det var kul. Om vi utgår från lite problematiken som finns. Att man blir dömd att vara från förorten. Hur ser du på det? Dömd från förorten. Jag känner mer att man blir dömd för hur man ser ut. För det är inte så att jag kanske ser någon. Ja, jag säger han är från förorten. Det är mer hur man ser ut. Att man är... Man är invandrare, man har ett visst utseende, kanske svart hår, brunt hår, bruna ögon. Så man blir utsatt för att, ja, hur man ser ut, exempelvis på fritiden, ute i affärer.
Har du något exempel så att jag skulle kunna förstå dig bättre? Ja, till exempel ifall jag går in till en affär. Till exempel. Vi säger en... jag går in till en affär, det har hänt många gånger. Jag går in till en affär, jag kollar lite kläder hit och dit. Någonting jag söker efter. Så kommer, vi säger kvinnan, mannen, kvittar. Kommer de till mig, söker du hjälp? Nej, det är lugnt. Okej, så går de iväg, kollar de jättemycket. Sist kallar de på vakten. Vakten håller koll. Ja, sen blir man typ så, man vill inte vara kvar i själva förändringen. Man blir obekväm. Man blir obekväm, man tänker. Alltså man blir typ så, man stör sig på det. Mm. Det räcker typ så. Sen köper jag det jag ska, sen går jag ut. Så blir de helt chockade, han köpte. Känner du att det har blivit en bättre stämning? Att människor är mer öppna och kan prata med varandra och att man kan vara igenkännande inför liknande situationer som händer? Ja, alltså typ ifall jag möter vissa grabbar i förorten, jag kommer dit och träffar dem. De jävlas direkt, de ska skoja, superstar eller hit och dit, fattar du? Jag tar inte åt mig, det är roligt, fattar du? Men, men det är bara en rolig grej, alltså. De blir mer öppna, fattar du? Mm. Det är typ, den kille som jag inte känner, till exempel, jag känner inte den killen. Jag har hälsat på han kanske lite, men han kommer och säger, superstar, fattar du? Det är typ sån, okej. Han vill någonting, fattar du? Han vill kanske vara med eller någonting. Hur tycker du att du är inspirerats av filmteamet och så vidare när ni arbetar, när ni arbetar tillsammans för att sprida positiv energi? Känner du av skillnad? Alltså positiv energi, jag känner redan med kortfilmen. Så mycket folk som har supportat oss med själva kortfilmen. Vi alla jobbar ihop, vår teamwork. Jag känner själv att den är stark. Alltså vi är så här ändå och håller ihop. Vad som än behövs kanske, producent säger till han, kan du fixa det? Ja, går det så fixar han det. Går det inte så vänder han sig till någon annan och försöker lösa det. Typ kanske rekvisita och såna grejer. Men utåt, det positiva, själva atmosfären vi försöker släppa ut den, och än så länge har det varit jättebra tycker jag. Folk har supportat oss, de ser vad vi håller på med. Och man blir glad. Man ser att den har kommit ut. Till, i alla fall, jag ser hela Kristianstad har den kommit ut till. Många Kristianstad vet om det. Tror du det blir lättare att öppna, alltså efter detta projekt, tror du det blir lättare att bemöta och öppna konversationer med hela samhället? Tror du detta kan vara ett lyft för att man ska våga prata om personliga grejer som händer? Absolut, jag tycker själva filmen vi gör, det ska kunna få folk att förstå varandra mycket. Att inte bara en är utsatt för någonting, att man är utsatt för samma sak, alla sitter i en samma, alltså man sitter i samma position, man ska hjälpas åt. Ej, typ kanske en kille säger till en annan, nej, du går fel väg eller såna grejer. Hur har du upplevt att vara med i detta projektet? Jag har upplevt det som, jag har lärt mig mycket, det är lärorikt. På vilket sätt? Alltså, typ till att engagera sig, vara stresstålig, ha tålamod. Mycket, mycket sånt. Detta får mig att bli bättre utanför själva projektet också. Som en människa. Så ja, jag tycker det. Tack så jättemycket för att du var med här. Ja, tack så jättemycket, tack. Hur mår dina kusiner? Är den bra? Ja, de mår bra, de mår bra. Jag hörde en av dem har åkt in, är det sant? Ja, han har åkt in, Sami, man kommer ut snart igen. Inshallah, inshallah. En mannen, var är din guldkedja? Har du tappat den? Vilken guldkedja, man? Vad säger du, Sami? Man, alla dina kusiner har feta smycken, bara du. Hej, mannen, du måste dra. Vad ska du? Här. Hallå! Jag är inte klar med din skit! Jag har inte tagit av dig din fucking masken. Tyst mannen, mitt skägg är helt fucked på. Jag är varmt mannen. Donny! Nej, skynda dig! Skynda mannen! Ja bror, inte snabbt eller? Hej bror, du vill köpa en ny klocka eller en ny kedja? Jag tror jag vill ha en ny klocka.
fan är de? Vi måste kicka. Enar, jag trodde din ny kedja. En riktigt stor fel guldkedja. Hej bror, Alex säger muslim inte får på sig guld. Man, jag älskar guld. Så wallah, du inte visste. Jag älskar guld. Fuck! Många datorer, man. Jag kan inte lämna bilen och bära allt. Ajta, man, jag köper en klocka istället.